Hej! Idag ska vi prata om bisatser. Här ser ni en vanlig huvudsats. Hon tittar på Youtube. Jag har använt olika färger för att visa olika satsdelar. Hon, röd färg och det är ett subjekt. Tittar, grön färg och det är ett verb på Youtube, gul färg och det är ett objekt. Du kan skriva bara så här och det räcker. Det är helt okej. Och vi behöver inte skriva en längre mening. Men ibland vill vi lägga till lite extra information. Vi vill berätta varför hon tittar på Youtube. Eller när tittar hon på Youtube. Och då kan vi göra det i samma mening genom att lägga till en bisats. Jag kommer ge olika exempel på bisatser som man kan skriva just till den här huvudsatsen. Hon tittar på Youtube. Men innan jag gör det vill jag gärna berätta vad som är viktigt att komma ihåg när man skriver meningar med bisatser. Bisats är en del av meningen som ger extra information om huvudsatsen. En bisats står alltid tillsammans med en huvudsats. Så huvudsats kan stå själv, men bisats kan inte stå själv. Om du vill repetera hur man skriver vanliga huvudsatser med rak och omvänd ordföljd, då får du gärna titta på min film om det. Där förklarar jag också lite mer alla satsdelar och vilka frågor de svarar på. Så som huvudsats har en viss ordföljd, så har även bisats en ordföljd som man ska komma ihåg. Så en bisats börjar med en bisatsinledare. Sen kommer subjekt, satsadverbial, till exempel inte, aldrig, alltid, också. Sedan kommer verbet, verb 2, objekt, plats och tid. Men just nu är inte tid med på den här bilden. Det finns olika bisatsinledare, men jag har valt ut de vanligaste och kommer att ge exempelmeningar med dem. Hon tittar på Youtube eftersom hon vill lära sig svenska. Huvudsatsen är hon tittar på Youtube och bisatsen är eftersom hon vill lära sig svenska. Som ni ser, då har jag tagit bort färger på satsdelar i huvudsatsen. Därför att jag vill att vi ska koncentrera oss mer på bisatsen. Bisatsinledaren eftersom ger oss svar på frågan varför. Varför tittar hon på Youtube? Så bisatsinledare, sedan kommer subjekt. Verb 1 är vill, verb 2 lära. Sig hör ihop med verbet lära sig och syftar på subjektet. Och svenska är objekt. Därför att betyder samma sak som eftersom och för att betyder också samma sak som därför att eller eftersom, som man får välja lite själv vilken man vill använda.
Hon tittar på YouTube om hon inte vill läsa ett recept i en kokbok. När vi använder bisatsinledaren om, då vill vi uttrycka ett villkor. I den meningen förstår vi att hon brukar läsa recept i en kokbok. Men om hon snabbt vill hitta ett recept, då tittar hon hellre på en film om matlagning på YouTube. Lägg också märke till att i den meningen har vi satsadverbial inte med. Och ett satsadverbial kommer alltid före verbet i en bisats. Hon tittar på YouTube när hon är uttråkad. Nu ger vi information om tiden. Och det gör vi med bisatsinledaren när. Men när är också ett frågeord. Så man ska inte blanda ihop det här. Men just nu är när en bisatsinledare. Ja, men vad menar man med den här bisatsen då? Vilken tid är det då när hon är uttråkad? Och vad betyder det? Uttråkad. Så det kan ju vara så att hon, här på bilden, är klar med läxorna. Men hennes kompis har inte tid att träffa henne, så hon har det jättetråkigt. Och att vara uttråkad betyder just det att man har det jättetråkigt, ingenting att göra. Och det är då när hon har tråkigt, hon tittar på YouTube. Hon tittar på YouTube trots att klockan är mycket. Bisatsinledaren trots att ska vi använda när vi vill säga någonting som står i motsats till det som står i huvudsatsen. Vi ser att klockan är snart 12. Det är natt och man ska sova. Men eftersom hon inte kan sova så tittar hon på YouTube. Så trots att klockan är mycket så tittar hon på YouTube. Hon tittar på YouTube medan hon lagar mat. Bisatsinledaren medan berättar oss att vi gör någonting samtidigt. Vi ser att hon lagar middag. Hon steker kyckling. Men i andra handen har hon sin iPad. Så hon tittar på YouTube också. Så hon gör det samtidigt. Och då kan vi använda bisatsinledaren medan. Hon tittar på YouTube innan hon går till jobbet på morgonen. Innan berättar oss om tiden. När tittar hon på YouTube? Vi ser att klockan är 7 och hon måste gå till jobbet klockan 8. Så hon gör det innan hon går till jobbet. Innan bisatsinledaren. Hon är subjekt. Går är verb. Till jobbet är plats. På morgonen är tid. Och här ser ni klockan är 8 och hon går till jobbet. Så hon tittade på YouTube innan. Jag läser en spännande bok som heter Da Vinci-koden.
Som är bisatsinledare, heter är verb, Da Vinci-koden är objekt. Som ni ser så saknas det här en satsdel som har röd färg. Det saknas ett subjekt. Och det är så här att som är både bisatsinledare och också subjekt. Så det är lite speciellt med bisatsinledaren som. Och den syftar tillbaka till boken. Jag läser en spännande bok som du också bör läsa. I den meningen är bisatsinledaren som. Och den är bara bisatsinledare. Sedan kommer subjektet du. Då är det satsadverbial också. Bör, verb 1 och läsa, verb 2. Och nu ger jag inte bara information om boken som jag gjorde i förra meningen. Men jag pratar också med dig. Och när jag säger så, som du också bör läsa, då vill jag säga att den boken är så bra. Jag tycker att du ska läsa den. Jag vet att du är duktig på svenska. Bisatsinledaren att använder vi när vi vill berätta om våra tankar. Och nu är ju min tanke följande. Jag tycker att du är duktig på svenska. Man kan ju undra om bisats alltid kommer i slutet av en mening. För nu gick vi ju igenom bara sådana typer av meningar. Och svaret är nej. Bisats kan placeras i början, i mitten och i slutet av en mening. Nu står bisats i början av meningen och huvudsats i slutet av meningen. Och jag har använt samma meningar. Eftersom hon vill lära sig svenska tittar hon på YouTube. Nu tog jag bort färger på olika satsdelar i bisatsen. Därför att jag vill att vi ska koncentrera oss mer på huvudsatsen. Så tittar, verb, kommer först i huvudsatsen. Efter bisatsen, sedan kommer subjekt, hon. Och då är det på YouTube, objekt. Så när man börjar meningen med bisatsen så ska man börja huvudsatsen med verb. Så som jag gjort här. Det blir som omvänd ordföljd. På första plats är det bisats. På plats nummer 2 är verb. Och plats nummer 3 är subjekt. Här är ett annat liknande mening. Om hon inte vill läsa ett recept i en kokbok tittar hon på YouTube. Vi har inte ändrat någonting i bisatsen, men vi ändrade ordföljden i huvudsatsen. Så tittar, verbet och sen hon, subjekt och på YouTube, objekt. Att du är duktig på svenska vet jag. Samma sak här. Men när det är en mening där bisatsen har bisatsinledare som, då kan det bli lite klurigt som ni ser här. Som du också bör läsa, läser jag en spännande bok. Den här meningen förstår man inte riktigt.
Så man kan inte bara byta platser på huvudsats och bisats. Men man kan börja meningen med en bisats som har en bisatsinledare som i början. Som här. Som jag ser det borde du läsa den boken. Okej. Och det var allt för idag. Tack så mycket.